Okej, kan du berätta om två saker du har lärt dig när du har gjort ditt spagettimått? Jag har lärt mig att man måste, när man slipar så måste man dra uppåt. Det, vad brukar vi kalla det för? Kantrixet. Vi kallar det för kantrixet. Annars blir det fult. Blev det det någonstans eller? Där. Just det. Ja, just det. Det kan bli. Men du... Och så att man ska borra åt två så här olika håll när man ska borra de här hålen. Varför gör man det då? Annars blir det också sådär fult. I hålen, ja. Okej, tack så mycket. Hejdå.